Folkmässan i Villanova La Chaltro är över och det är återigen dags för små traditionella kulturnummer. Här har vi Aldraxi Villanova gånger 2. Det är alltså Villanovas drake i en äldre version som inte används aktivt längre. Och den nya versionen som används flera gånger varje år. Kommer vi köra en mindre parad här ner till Plaza Villa. Vårt lag sedan borde Villanova ska bygga mänskliga torn. Vi är utanför kyrkan i Villanova La Chaltro och innan vi lämnar det här torget, Plaza de las Neus, så ska vi ta en snabb titt här på vad det är kvar. Vi har kvar Karpa i Borås. Det är 2 stycken eldslutande, väldigt lokala monster. Vi har våra 3 mulatter. Vi ser huvudena till Grossos ligger där på marken. Och sen då framförallt här har vi våra vackra jättar. Vi är i Villanova La Chaltro i Katalonien.